Vi är på Sveriges museers vårmöte i Malmö. Vi är ungefär halvvägs igenom det. Det har pågått i 2 dagar. Vi står här med Erik Fugeläng, museisamordnare på Riksantikvarieämbetet. Och igår så höll du tillsammans med Riksantikvarie Lars Amreus en presentation av hur långt vi som myndighet har kommit med det här samordnande och stödjande uppdraget vi har på museiområdet. Eller som museimyndighet, säger man här på mötet, så då kan vi dra till med det också. Hur har det varit för din del så här långt? Vad har du fått med dig? Ja, men som du säger så är ju vårmötet långt ifrån över, men jag kan tycka hittills så är mitt intryck i alla fall att vårmötet i år avspeglar lite den utvecklingen jag upplever i sektorn i stort. Att vi har för några år sedan haft vårmöten där vi har diskuterat väldigt mycket vad är ett museum, varför är ett museum, hur är ett museum, som har nu övergått till att tänka på temat för i år, som är räkna med museerna. Att så här, det är en annan typ av självsäkerhet och självklarhet. Vi är längre fram med formulerandet och övertygelsen om vad vi har för världen, vad museerna bidrar med, hur det är viktigt. Vi kräver oss in, vad någon som nämnde igår på scenen, liksom komma in i finrummen eller vad för att diskutera museernas roll i besöksnäringen och sådana frågor. Så det tar jag med mig och märka hittills på vårmötet. Sen så för egen del och för Riksantikvarieämbetets del så var det också värdefullt att få återkoppla till museerna så konkret som möjligt med att så här, det här innebär det vid gruppdraget, det här har vi hört, så här jobbar vi, det här kan ni förvänta er, det här är vi på gång att leverera och så vidare. Och min känsla är att det har landat hyfsat bra i alla fall, att man uppskattar den typen av återkoppling. En fråga som vi fick, det är många som kommer och säger att museerna är viktiga. Mm. Besöksnäringen, vi hade Nordeas chefsekonom Annika Winst och sa att museerna är viktiga. Mm. Lite grann den samma, jag pratade här med Sveriges museers ordförande tidigare och han sa att lite grann budskapet som många från scen har sagt att museerna ska kliva fram och ta sin plats lite grann. Finns det något specifikt där som Riksantikvarieämbetet redan jobbar med eller kan verka stödjande i den processen? Jo, jag tänker att det finns ju en del. Vi har bland annat ett aktuellt uppdrag som handlar om bland annat museerna, men kulturarvet kan man säga betydelse för utbildningsområdet. Det är ett sånt fält där man liksom nu vill vara med och visa på sig. Men de här värdena bidrar faktiskt museer och kulturarvsarbete till i andra samhällsområden kan man säga. Och jag håller med om det här som vi ser från scenen eller hör hittills, det här med att museerna bidrar på de här sätten och man kan förvänta sig att ta den här platsen. Att det hänger lite ihop med det som att tidigare ställde vi en del frågor som var nästan att vi sökte efter legitimitet i och med att fråga men vad är vår roll, vad är inte vår roll och så vidare. Och mycket också att vi tittade på andra samhällsområden som museer och försökte täcka upp där kanske det fanns akuta behov eller brister. Idag har vi landat så här, men det är klart att museerna kan bidra till integration, till utbildning, till sammanhållning och därför bör man räkna med oss. Vi ska komma in i de här utrymmen, vi ska ta plats med samtalen och vi kan leverera X och Y mycket tydligare. Det låter som en mer självsäker museisektor som vi jag upplever det så, att vi är absolut på väg åt hållet.